Nej, ingenting. Skitenkelt. Så, alla vandskruvarna på plats. Sitter du där? Snälla. Höj lite grann, men inte med armen. Då är vi jobbigt nu. Alltid höger när man spänner. Om man har satt vandskruven rätt. När man ser i kroppen efter att ha jobbat. Det är inte ofta man jobbar. Det är inte ofta man jobbar så att då blir man lite stel i kroppen. Då var det dags. Man kan knappt tro att det är sant. Idag är det 1 april. Och förra helgen så sjösatte vi båten. Och idag 1 april så är det faktiskt dags att ta tag i mastningen. Jag ska precis till att köra in båten här till mastkranen. Och så ska vi sen åka och hämta masten. Och så ska vi se till att få den på plats. Så är steg nummer 2 i det här med vårförberedelserna gjort. Det är ju i stort sett 3 steg att få båten färdig på våren. Det är sjösättning och det är mastning och sen är det att plocka ordning i båten, få in alla dyner och få ordning, få vatten i alla tankar och få ordning på allting så man kan börja använda båten. Så då tar vi steg 2 idag, mastning. Och vi börjar med att köra in båten till mastkranen. Är det någon hemma? Den är bra. Jag tar den inne. På med pilen, Palle. Det är som lilla julafton. Vi har inpaketerat det här. Nu lyfter vi på plasten så ska vi se vad vi hittar under. Härligt vårtecken. Jackan av. Och masten fram. Däråt. Vi samlar in det. God morgon masten. Jag har väl lite rester efter kråktråd. 3. Och måsarna har kommit igång här nu och är helt tokiga uppe på taken och uppe på skorstenarna och ska bygga sina bo och försöka få till en ny kull med måsungar. Skriker överallt här. Det är väl också ett vårtecken kanske, måsen. Och för att få ut masten ur min trädgård här så måste jag skruva den här sektionen här nere på staketet först. Så vi får en öppning här. Och sen ska vi in en mastvagn, lägga upp masten på och så rullar vi ut den genom här. Kopplar på den efter bilen och så drar vi ner den till hamnen.
Men det vill inte bryta sönder. Så, packat och klart. Så där, nu har vi fått på halva båtvagnen här framme så vi får lite balans där. Så blir det lätt att lyfta i den här ändan. För vi ska ut hela masten genom det lilla hålet här borta sen. Och det är lite tricks, men det brukar gå bra. Nu tar vi bort pallbockarna och så rullar vi. Ska lägga masten med likränna neråt så ligger hon stadigare i den här profilen här, för annars är det risk att den välter. Vi kan väl säga att det är mer än ett järnspett. Det finns fler grejer på den här än på ett järnspett. Men nu är hon fastspänd, ligger på rätt höll, så nu är det bara att rulla ner till hamnplatsen eller till kran. Till mastkran. Så ska det vara. Nu kör vi! Det här är VHF-en. VHF. Så, lossar du inte i sommar. Så. Oljefilter. Så. Här har vi alla kablar som ska kopplas in sen. Och här ska vi ner mastfoten på här. Ett märke på dörken. Den ska stämma överens mot masten. Nu ska vi sätta dit alla vantskruvar här. Återmontera. Och jag har haft hemma dem faktiskt och gått över alla vantskruvar, smort upp och kollat upp så gängerna hänger med. Och det skadar faktiskt inte, kände jag. Men nu går det mycket fint. Här har vi babord 1. Då är det den som ska vara här. Babord till spridare 1. Det är tålamodsprövande arbete det här med att hålla på med de här små saxsprintarna. Stärker tålamodet. Och sen har vi babord babystag bak. Jag har alltså 4 bandskruvar på var sida. Plus profilen plus akterstaget. Det gör alltså 10 stycken stag som håller upp masten. Det ska till om den ska ramla den här masten, tänker jag. Men man vet aldrig, det kanske blir tuff segling i sommar. Efter mycket om och men så är vi nu färdiga att hissa masten. Det har strulat lite, vi har letat riggbultar, vi har hållit på med allt möjligt. Men nu kommer alla fallerna på rätt sida. Alla vanterna går rätt om spridarna. Och vi har även fått på kråktråd här.
över spriddarna så jag slipper få massa kråkor. Jag har även satt kråkor upp i toppen, kråktråd. Och alla instrumenten är på och kopplade och klara. Så nu ska det vara klart. Nu hissar vi masten. Yes! Jag börjar med den då. Kom man! Ja. Han lössar här. Så. Ett ögonblick. Ja. Ja. Det går jättelätt att vrida när jag fått upp en lite. Det är viktigt att det vrider åt rätt håll också, veva åt rätt håll här. Ska jag utåt mer eller? Säg stopp. Kana och repa tiken där. Jag tror du ska gå framåt så du har den nästan ner i så slipper du trycka så. Så ja. Snart kan du komma över mantåget där vet du. Nu lite till och sen så ska vi ta lyfta över. Jag tar den andra istället. Så han ut alltså? Ja, så ut. Nu ska du få skicka över den till mig. Då går jag på bord. Och så tar jag emot den här. Så börjar jag tänka på att den är jävligt tung i roten. Jättetung är den. Nej. Jo, det är den. Ja, släpp då. Eller du? Ja. Under volym. Och Walter, vänta. Jag ska fram här. Jag måste ju kunna trycka framåt här. Ja. Kolla på profilen här nu. Nej, det här går inte. Jag kommer bara hit. Men du får flytta in profilen. Eller du? Absolut. Det var 3. Det går bra det här. Det tar lite längre stund bara. Ja. Nu kan du nästan... Ja, du kan lägga den utanför. Precis. Det går bra. Då är massfoten genom däck. Precis G1 höll jag på att säga. Men, ska vi köra fram båten lite? För den pekar lite framåt i toppen där. Så vi ska flytta båten framåt lite grann. Jag går alldeles utmärkt på 2. Jag går naturligtvis lättare på 3. Men man klarar på 2 utan vidare. Ja, men nu behöver vi inte hålla här uppe. Det är bara att få ner en hörlet. Sen kan man gå ner. Då kommer masten här. Nu ska vi bara se till att få den centrerad på mastfoten här nere. Och vi var tvungna att flytta båten lite. För jag har genomgående mast. Och då behöver man ligga rätt med båten så att den träffar rätt här nere. Men nu är det ganska så bra. Nu är alla kablarna dragna igenom här. Kommer ut in i det här utrymmet här. Och så ska vi träffa rätt på mastfoten här nere. Det här kommer bli skitbra. Ner!
Upp, bra. Där har vi det. Det gäller att komma i rätt hack här nere. Jag har provat olika somrar och olika hack hur båten seglar. Men nu tror jag att jag har hittat rätt. Det finns flera stycken hack och det bestämmer ju masslutningen helt alltihopa. Så, men nu tror jag att jag har fått rätt, så nu är det bara att spela fast vantarna. Då tar vi topp i topp. Ja, men du måste skruva isär först. Måste vi skruva isär det här. Ja, det är väldigt tacksamt att man har smort upp sina vantskruvar i höstas. Då går de så lätt och fint här så. Nu vill vi ha en skruvmejsel och en skiftnyckel. Var är vi någonstans? Där går det nästan. Ja, sträck väl ifrån. Där. Där satt den. Sprint. Ja. Då så har vi fått på så många vant så att masten inte kan rasa åtminstone här. Nu gäller det bara att vi var ner taljan och så kommer regnet snart. Det är väl underbart att slå om från solsken till regn inom 10 minuter, en kvart. Nu gäller det att göra färdigt det som måste göras innan regnet dyker upp. Succé igen! Nu ska vi bara dra under vantarna här. Sätta på vantskydden. Jag har satt på 2 på den sidan här. Det ska vara 2 på den här sidan här. Och sista. Sen så är vantarna dit. Och jag har till den sjön. Akterstaget är på plats. Motorn är på plats. Nej, motorn ska vi inte ha nu. Men vi ska sätta dit de här 2 vantskydden här. Sen så ska vi köra ut till båtplatsen tror jag. Så räcker det för idag. Så ska vi ha på det här plasthärket här. Så. Och sen så ska vi ha i där i. Och de här är väldigt lätta att tappa i sjön. Det vet jag de som har gjort. Så det ska vi försöka undvika. Ja. Det plaskar bra när den åker i sjön. Så. Sen så skjuter vi upp den här. Och så ska vi ha den. Där. Och en riggbult i där. Så. Och så ska vi ha en saxpinne där. Så. Och sen så ska han ner. Och så har vi ett halvt varv. Så. Där. Det är saxpinnen som tar i. Saxpinnen som tar i på insidan. Det får vi fixa sen när vi ställer in riggen. Bra. Låsningen där. Och så har vi en låsning där. Satte jag den där nu. Och så tar den ner om där. Ja, så var så. Då betecknar vi det som mastat och klart. Nu är det bara uppjustering av riggen och sånt kvar och det är ju en piece of cake. Full fart motorer framåt. Han startar idag med. Ja, konstigt det känns att köra båten nu när masten sitter på. Nu ser jag ganska glad ut. Det är springet. Och den bak. Ja. Då sitter vi fast i brygga. Färdigjobbat för idag. Yes! Nu är masten uppe i topp. Mastat och klart. Solja ska snart vara redo för sommarens äventyr.
Vi ska bara ställa riggen lite grann här nu och sen så ska jag ner dyner och lite sådär och sen så är det klart. Härligt. Ja, bommen ska jag på, ja. Och vi kanske sätter på segel i år också. Nu är vi först sjösatt. Det är en lite större motorbåt och en lite mindre motorbåt sjösatta här. Men jag är sjön och dessutom är det mastat. Det här är både personligt rekord och svenskt världsrekord. Kan man sätta svenskt världsrekord? Ja, det kan man. Det har jag gjort nu. Gött!